I After Dark var han Christer Lindarvs kronprins. Och han kallades Sveriges snyggaste tjej. Melodifestivalen och dragshow, glitter och glamour var hans vardag. Idag är han kreatör bakom artisterna han en gång imiterade. Allt eller inget handlar om att vara annorlunda. Om att komma ut som bög. Om droger, alkohol och sex. Och hur tufft det kan vara att acceptera för sig själv att man har en missbrukad personlighet. Boken handlar också om hur det är att leva med panikångest och att fullständigt tappa kontrollen över sin tillvaro. Mitt liv har verkligen varit extremt på väldigt många sätt, men jag tror att många ändå kommer kunna känna igen sig i det som jag kämpar med. Egentligen känns vissa delar av den här boken alldeles för självutlämnande, men det var nödvändigt för att berätta hela min historia. Allt eller inget är berättelsen om mitt liv, men det är också en berättelse om personlig utveckling, och det är det jag är mest stolt över.